Får jag höra? Ja, alltså möjligheten att komma ut på landet. I dagens läge så är det så många i stan som inte har någon connection till landsbygden och ännu mindre till lantbruk. När vi som idag är 50 plus, när vi var små, då var det ofta så att våra föräldrar kanske kom från landsbygden eller mormor och morfar var på landet. Men idag så, de unga nu, deras föräldrar har levt och vuxit upp hela sitt liv i stan och kanske mormor och morfar också. Och därmed så har man inte connection ut till så på samma sätt.